Min mormor hette Ingrid och hon var en fantastisk kvinna. Hon var en ganska orolig människa som var lättskrämd och väldigt kittlig. Så när jag stack fingrarna i sidan på henne så hoppade hon jättehögt. Nästan lika högt som Stefan Holm. Och när jag var 11 år då tyckte jag att hennes oro var lite jobbig. Förstod inte att det egentligen var kärlek. Så när hon frågade mig hur jag mådde och hur jag kände så tyckte det blev som lite kvävande ibland. Jag förstod inte att när jag hade kommit med i VFM-laget och hon skickade Nya Värmlandstidningen till mig för att jag skulle kunna svara rätt på fler frågor. Så var det egentligen ett kärleksbrev som varje tidning var till mig. När jag var 7 år så gjorde jag bort mig. Jag gick förbi en staketstolpe och fick en impuls av att jag skulle knuffa om kullen där stolpen. Och jag gjorde det. Och den föll och ut ur huset kom ägaren arg som ett bi. Fick fatt på mig och skällde ut mig och frågade mig vad det där var bra för. Och det vet jag fortfarande inte faktiskt. Men det jag vet är att när jag stod där och skämdes och kände mig dum och var ledsen, då kom min mormor och så stannade hon sin bil där bredvid och klev ur. Och jag vet inte vad hon sa, men jag minns att när jag inte orkade lyfta upp staketstolpen, då tog hon den och ställde tillbaka den på sin plats, lugnade ägaren, tog med mig och så fick vi åka därifrån. Tänk om det är så att Jesus är som min mormor. Att han inte är så arg, utan mer orolig för oss människor. Tänk om Jesus vill hjälpa dig och mig att lyfta upp våra livs staketstolpar och följa oss genom livet.